Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Favoriten 3 Blue Mustache öppnar bra, utifrån också nummer 6 Like a Rolling Stone. Sedan följer nummer 2 Brainy. Därefter nummer 1 Blue Racer Ås och nummer 4 Armstrong Laser. Galopp för nummer 4 Armstrong Laser. Galopp också för 2 Brainy. Favoriten 3 Blue Mustache leder ur den första kurvan, närmast följd av nummer 6 Like a Rolling Stone. Tredje häst är 1 Blue Racer Ås, fjärde nummer 9 Athena DT. 500 meter har öppnats efter en 12,6. Varvet kvar då, 3 Blue Mustache före 6 Like a Rolling Stone och 1 Blue Racer Ås. Första häst i andra spår 8 JH Response. Invändigt finns nummer 9 Athena DT. Sedan 5 Gear Trust Me och 7 Kingen i Nima. 3 Blue Mustache i ledning ut på sista bortre långsidan. Före nummer 6 Like a Rolling Stone och 8 JH Response. Galopp för nummer 1 Blue Racer Ås. 3 Blue Mustache med nummer 8 JH Response på utsidan kilometer. Diskvalificerad nummer 1 Blue Racer Ås, Joakim Lövgren. Varvet efter en 16,9 när vi går in i sista kurvan är det med 3 Blue Mustache i ledning. 8 JH Response finns på utsidan. Där bakom 6 Like a Rolling Stone och nummer 5 Gear Trust Me. Men det är 3 Blue Mustache för 8 JH Response när hästarna strax kommer in på upploppet. Tredje häst är nummer 5 Gear Trust Me. Favoriten 3 Blue Mustache invändigt. 8 JH Response försöker på utsidan. Invändigt 3 Blue Mustache, utvändigt 8 JH Response. Allt jämt 3 Blue Mustache. 8 JH Response försöker, men nummer 3 Blue Mustache på väg mot en ny seger. Nummer 3 Blue Mustache. Blue Mustache bara vinner och vinner. Fjärde raka nu för Mark Elias efter tidig ledning. Ägaren står här, grattis Uffe. Tack så mycket. Det här är jättekul. Vi har kört direkt ifrån Småland och vi är en kvart innan loppet, så landar vi på parkeringen. Häftigt. Bra timing. Ja, visst är det. Och så hästen som bara vinner direkt då. Ja, den här har utvecklats fantastiskt hos Lugauer. Du är ju uppförd där också, men jag har för mig att dina hästar heter något med Woodland, men gör inte den här. Nej, det är ju en prostatacancergrej från början, så att Woodland är med vårt stallnamn egentligen. Så vi har ju lite fler som kommer. Imorgon har vi Påby också. Taiga Woodland. Men det här blev något annat då? Det har ju börjat bra, han eller? Han hette Hunter från början, Woodland. Så han bytte namn. Bra, och stort grattis. Tack så mycket. Fjärde raka, här står Mark Elias. Grattis. Ja, tack. Var det lätt ikväll? Ja, det var det. Snabb från början också var han. Ja, precis. Han visade lite egenskaper som sin far hade, Torvald Palema. Den var ju också ruggigt snabb från start. Ja, det var lätt idag, vad ska man säga, men ja. Det är en fin häst, han håller på att få utvecklas, han har bara gjort för oss 4 starter, det var 4:e vinsten. Du kör varenda gång? Ja, precis. Det började med att jag körde Tiger Woodland första gången där i Kalmen, Thomas Madsen tränade honom fortfarande och det vann jag med honom, det var också hans första seger, därefter blev det ju stor framgång för honom och nu tyckte jag egentligen att vi skulle testa deras hästar och träna dem, det gör vi, det har varit ganska stor framgång för dem, jag tror att hälften av staterna är vinster, så jag tror att alla är glada. Det är klart de är. Ja, absolut. Det är de fina hästar även. Och framförallt när man kollar på stammen på hästarna så visar det också att det är hästar som inte kostar så jättemycket att föra upp. Men ändå har de egenskap och kapacitet att vara med en tisdagkväll på Jägersro. Mm. Härligt. Vad säger du om V64 hästen ikväll? Var lite god från stallet? Ja, hon var ju fin och vi ser den senast även om det var open stretch. På Åby, men det var ju hästarna med som var Artaship och alltså det gänget, så det var ju, jag tycker att det var betydligt tuffare förra gången när hon vann. Spår 2, det är jättebra, skulle Jonna Ginesjö hitta till ledningen så är det ju faktiskt en rätt så bra chans. Den måste med på V64. Ja, det tycker jag.
Grattis, Mark. Tack så mycket. Mark Elias, nu har han precis vunnit med Blomostars. Det är Conny som tränar. Och det var fjärde raka för Blomostars.